Stefan. Yes. Nu är det snart dags. Jajamän, det kommer bli så bra alltså. Det är jättemycket folk som har kommit till Rookie Camp och det känns fantastiskt. Nu är det bara att åka. Spela pingis? Allt. Varför det? Alltså, vad är grejen? Det är bra träning. Ja. För händerna. Allt. Vad är det svåraste, tycker du? Inget. Ingenting? Inget. Vad är du bäst på? Får de här. Smasharna? Ja, och forehand och backhand. Forehand och backhand. Där är du bäst. Ja. Erika, hur går det? Det går bra. Gör det. Första gången du testar parahockey. Berätta, är du nervös eller? Ja. Är du det? Ja. Nu får du hjälp med benskydden här. Ja. Landslagsmannen, Robin Meng. Vad har du för tips så här inför första gången, Robin? Det är bara att kriga på här. Det kommer vara jobbigt här i början. Det kommer nog gå bra, tror jag. Dolt talang har vi här. Kommer du ihåg din egen först, alltså din, när du gjorde debut? Ja, oja, det kommer att ojälla på mig och peppa mig lite. De leder med ett poäng. Okej. Okay. Har du satt dit någon god tackling? Nej. Jag tyckte du och Anna hade lite fight här innan. Ja, det hade vi. Ja. Och du vann den fighten? Ja. Ja, det är som vanligt. Precis det här som Rookie Camp går ut på. Ja, det är ju det.